Lasse liten, lyssna på mig. Jag tänkte att du skulle få lära dig att taktiska finesser, det spelar ingen roll om killarna i laget inte vågar lira boll. Tänkte till exempel att det står 0-0 fast det andra lagets målvakt är ett riktigt såll. Då ska vi satsa framåt och försöka göra mål, och om de andra gör ett mål får vi väl göra två. Lasse, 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 Lasse liten, nu lyssnar du på mig så vi vinner hela skiten. Lasse, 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 Lasse liten, gör som jag säger så slår vi favoriten. Lasse liten, lyssna på mig, för att komma långt i EM får vi ändra på en grej. Albeck måste få mera tid till att snacka med Schaban som sitter bredvid. Upp med Källström bakom Zlatan, bredda spelet så öppnas gatan för Willemsson och Ljungberg så att de kan lira. Då ger vi dem ett skäl till att dra till stan och fira. Lasse, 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 Lasse liten, nu lyssnar du på mig så vi vinner hela skiten. Lasse, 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 Lasse liten, gör som jag säger så står vi favoriten. Lasse liten, lyssna på mig, en sak till som jag vill ta upp med dig. Linderoth som back och simsalabim, så kommer du få plats med både Svensson och Kim. Zlatan behövs, en stjärna som kan skrämma, kan få Materazzi att stanna hemma eller lura upp på läktaren för en vurst. Men där står redan Henshors, jag var här först. Lasse, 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 Lasse liten, nu lyssnar du på mig så vi vinner hela skiten. Lasse, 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 Lasse liten, gör som jag säger så står vi favoriten. Lasse liten, jag är nog lite sliten, vem ska lägga straffen, vem ska sätta diten? Allt det här med att bestämma vilken elva som ska spela, det får ni göra själva. Jag klarar inte av alla frågor från ett stim av tidningsjournalister som frågar efter Kim. Jag kanske ändå inte är redo att ta över, och är det verkligen en finne ni behöver? Stora, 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 stora Lasse, vem kommer det att bli som vaktar Sveriges kasse? Stora, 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 stora Lasse, finns det någon i laget som kan spela som en brasse? Stora Lasse, du har vårt stöd, vi får hoppas att det inte blir Sveriges död. Stora Lasse, det här blir bra, du hamnar nog i Liverpool en vacker dag. Men stora Lasse, känn ingen skuld om det blir silver istället för EM-guld.